and some slime, some tävlingspass. Och så är det träningspass, behöver man en warm-up. Så känner man att den här snubben kan köra en riktigt grov i jävla kaos och skita. Och så böjer man inte på knäna, så böjer man inte på knäna, så man mjukar knäna. Och får man riktigt jävla feeling, då hänger man på den här warm-up-räken. Riktigt stamp-klapp kan man göra. Så går det här. Yeah, I told her.